på er allihopa. Var är vi? Bondi Beach. Har du varit där? Nej, har du? Självklart. Naturligtvis. Det är helt fantastiskt. Det är en underbar dag och svensk sommar när det är som bäst. Typ 24-25 grader, typ 20 grader i vattnet. Ja, det är roligt. Och? Vi passar på att hälsa till er hemma och önska er gott nytt år. Hej då! Ja, då står vi på klubben. Och klubben sitter bakom oss och nu är det full rosse. Klockan är 7:50. Det är tv-intervjuer, det är alltid bara så full aktivitet. Vi väntar då på weather briefing om 20 minuter ungefär. Men vi ska ta oss en sväng ut på bryggen också och checka av ett par utav de häftigaste. Det tätar av förpiksluckan, Sandra. Och här ramlar vi rakt in i briefingen, Sandra. De får ut sina väderhandlingar här, tror jag. Ja, de får signa att de har tagit del av stängningsföreskrifter och allting verkar det som. Ska du gå in och styra upp lite grann? Ja, jag hade gärna gjort det för jag kan se ju direkt att det behövs lite bättre. Vi går in och kollar. Sina stormsegel, lagt dem utanpå de ordinarie seglarna för att när de kommer ut och anmäler sig ut på startlinjen så ska de alltså visa, hissa stormfock och stormstor. Och det ingår i säkerhetsföreskrifterna då efter 98 att du har de seglarna med dig. Ja, då kör de stormseglarna här och det är storsegel och de är lösfotade. Och det är väldigt små segel kan man säga, men vi ska med erfarenheten dock 98 här. Nu har de bara storseglet uppe. Bara en stor, vet du. Wow. What about? Det var Wildo som tog starten. Och det kommer att lägga buffin efter. Ja, så dags. Och här är det som sitter i genöken. Titta på Olsen nu. Härligt. Det håller på oss. Sitt fischer, han gjorde en dålig start, Sandra. Jajamensan. Titta på Ols. Han kör full av store. Och titta, bara flyger iväg där borta. Det var mäktigt. Vi har just avverkat det. Ja. Det är lite tomma i huvudet. Ja, det var nog det här.